Två. Det känns viktigt att jag snurrar dig också. Ja, men det är ju inte det själva grejen med pinjata. Kan... Varmt välkomna till Gröbal och Wikström. Programmet där vi träffar en entreprenör och promoverar en produkt i super slow motion. Där bränner jag mitt brännvin själv. Vi är i Laggabacken. Ja. Utanför Uppsala. Just det. Ska träffa två tjejer här som har ett företag som vi är lite osäkra på vad de gör. Krislådan har jag sett en tejp här i krokarna. Ja. Ja, så det är första gången vi inte har någon aning alls. Nej, men precis. Men det är du som har bokat det här? Ja, jag fick ett tips av en kompis. Okej, okay. Ja, spännande. Okay. Varsågod. Så vi plingar på här. Det är en form av hemmaverksamhet detta. Exakt. Hej! Hej! Hallå! Hej! Välkommen Malin! Hej! Erik, trevligt, trevligt. Hej, välkommen Anna. Hallå! Hej! Erik, trevligt, trevligt. Ja, välkomna. Tack så mycket. Jag går in du först. Jaha, det här är bostad och kontor. Precis. Ja, precis. Ja, typ så. Vi har två lager kan man säga. Eftersom vi bor, jag också bor någonstans och inte här. Okej. Med min familj. Ja. Så har vi lite så här både kontor och lager på båda ställena för att det ska bli effektivt. Mm. Mm. Vi är ganska nya än så länge, så vi startar upp så här. Ja, det är jättekul. Vi vet som sagt ingenting, så att ni får gärna berätta. Ja. Vad är det ni gör för någonting i ert företag? Ja, vi jobbar med hemberedskap helt enkelt. Mm. Hemberedskap? Ja. Ja. Hemsäkerhet. Precis. Okay. Mm. Och säljer krislådor. Krislådor? Ja. Ja. Så. Ja, jag såg någon tejp med krislådan på någonstans. Ja, just det. Krislådan.se. Det är precis. All right. Ja. Och vad innehåller den? Ja, alltså det... Är det en låda? Det är en låda. Eller just nu så är det faktiskt flera lådor. Vi börjar med en, men sen har vi upptäckt att det är ganska bra om man kan anpassa den här utifrån hur ett hushåll ser ut. Mm. Så vi har singellådor, vi har parlådor, vi har familjelådor. Okay. Och alltså, jag menar, jag tänker när det kommer till kris, det kan ju vara alla möjliga typer av kriser. Dels kan det vara så här, kris, det är krig. Mm. Och sen kan det ju vara kris... Oj, vad vi har det krisigt i vårt förhållande just nu. Vi behöver titta, vi behöver titta på en bra film. Det finns lite blommor, lite choklad, inte vet jag vad som behövs i en sån låda, men för det känns ju som det händer oftare än en krig i alla fall. Ja, men då är det någonstans emellan. Ja, jag fattar. Landet, ska säga, för det är inte krig vi tänker på och inte liksom den privata krisen som man har i sin relation. Nej. Men det kanske vi får produktutveckla helt enkelt. Så ni är lite mer på den här panik. Är det ni är på? Typ, åh nej, nu är vattnet slut. Ja, men lite eller... om strömmen går eller om ni får alltså, förorenat vatten på något sätt. Den typen av kris är det. Och vad man ska göra då. Det har vi, så vi har ju tagit fram en folder där vi har samlat liksom, informationen om som vi tycker är viktig. Som vi egentligen inte tycker finns någon annanstans. Mm. Okay. Och hitta liksom på ett ställe. Jaha, vad kul. Nej, men det vore grymt kul att se hur den här lådan ser ut. Ser att det står krislåda där. Ja. Vi har ju liksom förberett och tagit fram. Ja, vad kul. Ja, ledvägen. Då har vi foldern då som ni berättade om. Ja, precis. Exakt. Mm. Och den här har vi egentligen lagt mest med tid på kan man säga. Det är vår lilla utbildning som ingår i alla våra lådor. Och tips vid en krissituation, stanna hemma. Hemma har du vatten, mat och skydd. Där finns också människor som du känner. Ja, men hur kom ni på det här? Det här är ju faktiskt lite kul för att du frågade också inledningsvis. Är det här för kris eller krig eller vadå? Mm. Och lite så är man ofta. Man tänker det värsta. Vi var i fjällen, vi egentligen så det började. Vi brukar fira nyår ihop och åka skidor. Mm. Och så våra makar, båda två, är ganska mycket prepper. Så de packar med sina vattendunkar och sina ficklampor. Gillar prylar. Sitter, jämför och vi bara sitter där i liksom, soffan och tänker att men, måste man verkligen ha det här? Eller vad vill man verkligen ha? Är inte bättre med pannlampor istället för ficklampor? Då har man ju händerna fria. Foliefilt, är det verkligen bra? Ja, i bilen kanske, men inne hemma är det bättre med vanliga filter. Då har man ju dumtecken eller tecken och filter. Och så sitter vi liksom och spånar på det här och kommer fram till hur vi skulle vilja att våran låda ser ut. Och så börjar vi googla på det här och så märker vi att det finns egentligen inget sånt som vi vill ha. Allt är så himla mycket prepper. Ja. Man kanske kan ta ner en nivå och bara känna att nej, men nu är vi trygga hemma. Det är det här vi behöver. Om något händer. Just det, så det här är en krislåda för hemmet helt enkelt. Exakt. Och hur säljer ni det här i dagsläget? Återförsäljare eller är det bara online? Eller hur? Online i dagsläget. Online i dagsläget, ja. Hur länge har ni funnits?
i ett år ungefär. Precis. Ja, okej. Okay. Ja, det är så. Ja. Precis ett år. Jaha, ja. Okej. Okay. Ja, ni vet vad det där är, det känns bekant. Ja, det känns som att vatten... Vattendunk. Ja, okay. Exakt. Ja. Vet ja. Möjliga. Erik, klarar du det här? Vet du vad det här är? Lämpokinyttele. Ja, precis. Ja. Pannlampa. Pannlampa, det använder jag när jag går ut med hunden varje kväll. Bra. Snart, jag hoppas att det blir svårare snart. Jaha, det här är alltså sårgrej, plåster och sånt. Vet du vad det här är, Erik? Ja. Du brukar vara duktig på att köpa såna här grejer till oss. För lite större sår då. Och det här är någon form av solcellsradio, eller? Okej, okay. Det var ju bra. Kan visa även, här. Även vevfunktion. Ja, okej. Okay. Man kan ladda upp det när man vill eller köra. Ja. Okay. Men SOS Alarm står här, kan man ringa dem då med via radion, eller? Så att man kan sätta upp det man vill och så har du ju veven här så att du inte behöver ha batterier då. Ja, just det. Och så vevar man så här. Så kan man köra så här en minut och ett så kan du lyssna på radion i en kvart. Men sen är det USB också så man kan ladda telefonen på det sättet. Och ficklampor i den här också, eller? Yep. Ja, det är faktiskt dubbla ficklampor. Så, och sen har du en sån arbetsbelysning. Svetsarna kan ju kasta sin kniv åt. Och så har du ju radio då så att du kan man lyssna på Energy där. Precis. För att lugna sig i stressen och paniken. Här har vi på den här, du vet, så här, kris i relationen. Då ska det vara lugna favoriter. Ja, exakt. Ja, just det. Precis. Det är förprogrammerat. Ja. Då är det den enda kanalen. Precis. Ja, George Michael. Framförallt så ska man ju ha radion också till och lyssna på radions P4. Om det har hänt någonting. Jaha, det är så ni tänker. Så får man information. Inte för att dansa. Inte för att dansa. Sen har man ju det som bonus. Okej, sen har vi ett kök här. Ett stålkök. Spritkök. Till och med två. Ja. Vad betalar man för en sån här låda idag? Ja, det beror ju som sagt på hur många den ska vara till för. Men från 9,95. Och så har man lådan stående och så vet man att kommer 1,75, då har man allt man behöver. Det är jättebra. Och det som är, det är faktiskt ganska ofta någonstans i Sverige som vattnet inte är helt okej. Ja. För inte så länge sedan var vi utan fräscht vatten i en vecka. Och då bor vi ändå på Lidingö. Alltså det är mitt i stan, höll jag på att säga. Men, och det blev ju så här, dunkarna tog slut så. Folk sprang till såna här, vad heter det, stationer som trygghetspunkter. Till slut med kastrullerna liksom för att man kunde inte dricka vattnet. Det gick att duscha och hålla sig rent så, men dricksmöjligheterna fanns ju inte. Och då kan det ju vara bra att ha lite. Men vart, jag tänkte, vart är vattnet? Det fyller man ju på. Ja, precis, men man behöver fylla, men jag tänkte på såna här jag tänkte mer på såna här rengöringstabletthistorier, men det kanske är lite mer ni har större utökade plusslådorna finns det reningstabletter. Okej. Okay. Så man kan ha. Sen står det i den här hur du ska göra så att det kan du kika på. Men det känns som att ni vänner sen tidigare innan ni startade, alltså långt tillbaka. Ni går way back. Ja, vi går way back. Och hur är det att driva företag med en kompis? Vänner sen tidigare. Det funkar bra. Det funkar bra. Det underlättar att känna varandra ganska bra i det här skulle jag vilja säga. För då kan man bolla lite på en hel nivå och på en annan nivå och vi har ju det här som familjeföretag alltså barnen och maken är också med. När vi får en order så vi kan vem av oss som helst kan gå ut i garaget och packa Hur delar ni upp arbetet? Vi delar runt till exempel bokföring och såna där mer administrativa så faktiskt cirkulerar vi lite det i familjerna. Så att vi har ju alltså dagjobb om man säger så. Våra fritidssysslor. Än så länge. Så vi vill ju se vad det här tar vägen också, men vi ser ju att det blir en ökad efterfrågan och ökad intresse. Och att det ligger rätt i tiden. Jo men det kan ha sett den här foldern som kom ut här i våras från MSB. Vilken förbereder för så här krig eller kris står faktiskt på den som åkte ut till alla hushåll i hela landet. Som är just på det här att det är ditt egna ansvar och händer det någonting så tar ju vad ska man säga staten eller kommunerna hand om de som mest behöver det, alltså äldre, sjuka. Vi som kan klara oss själva får klara oss själva. Det finns liksom ingen så här som kommer och hjälper till. Nu kommer kör kommunen ut krispaketen. Det finns ju inte något sånt.
inte längre. Alltså förr i tiden fanns det ju så här, vad heter det, skyddsrum. Ja, just det. Sån, ja, de har ju sålt nu. Precis. Det är Bodaborg och allt möjligt i de här platserna. Så kan åka dit och leka. Ja, vi är så vana också som svenskar att bli omhändertagna av staten. Så. Ja. Men det kommer ju inte att funka riktigt. Nej. Alltså ni erbjuder det jag tycker att staten ska erbjuda. Trygghet. Trygghetspaket. Det vill du betala för. Ja, det vill du betala för. Inte kommer ni att knacka när det är kris. Jag ser faktiskt efter ett spritkök där också. Titta. Ett spritkök i köket. Så det är kul att se hur det här spritköket funkar. Vi kanske kan demonstrera det. Det här är ändå en del av paketet. Ja, men precis. Så de kommer i den här lilla förpackningen. Ja. Då. Så här ser det ut. Och sen har ju vi liksom förberett och fyllt på lite tesprit här. Men det får man köpa själv. T-sprit. Det får man köpa själv. Ja. Ja. Då tänder ju gaserna bara så själv. Sådär. Så. Okay. Man gör. Men då tar ju den här. Det här tar en liten stund. Ja, ja. Men så gör man då. Ni är både anställda och egenföretagare. Mm. Ja. Hur skulle ni säga att livet skiljer sig som anställd och egenföretagare? Ja, friheten att vara, friheten är ju att vara egenföretagare såklart. Det känns som ett genomgående tema. Ja, exakt. Alltså alla företagare vi träffar. Ja. Alla säger friheten. Ja. Om ni fick ge tips då till någon som står och funderar på att starta ett eget företag. Vad skulle vara det bästa tipset? Oj. Vi har ju jättemycket tips. Vi tycker att det här är jätteroligt. Ja. Så har man en bra idé så våga gärna. Däremot så finns det ju en... Man behöver vara lite realist kanske också. Samtidigt så att man inte bara springer iväg och tycker att det här är jätteroligt. Utan att man också kan förstå att det här tar tid. Vem är det här? Vem av oss med realism? Jag tror att vi båda två är ganska realistiska. För vi blir lite ivriga. Vi skulle vilja att det här går fortare. Man förstår att det tar tid att jobba upp ett företag. Att det kanske kan ta upp till 3 år. Det är vad vi har från alla våra bekanta som är egna firmor. Nej, men sen och ta sig tiden, bara för att ta ett exempel, den grafiska profilen som vi har, den la vi ner ganska mycket tid. Vi tog hjälp utifrån. Och det har varit väl värda pengar och tid att satsa på det innan vi liksom kickade igång. Mm. Men att vi gjorde det liksom och kollade att alla, så här, man är igenom alla, så nej, men det där funkar ju inte så bra där och hur ska det vara att komma in i shoppen och de här bitarna. Det har vi lagt mycket tid på. Ja. Och det har lönat sig att vara noggrann där. Ja. Och sen också ta hjälp, även något som vi gärna delar med oss av och tips om. Det finns ju jättemycket duktiga människor. Mm. Man behöver inte lära sig allt i detalj själv. Nej. Bra tips. Mm, mycket bra. Alla företagare som vi har träffat har vi försökt att byta en pryl med. Mm. Vi började med en tonicflaska, bytte den till 2 tonicflaskor och så vidare och så vidare. Mm. Och nu har vi bytt upp oss ganska rejält. Så att nu har vi en grej i potten här som vi vill då försöka byta mer. Så får vi se om ni är intresserade av det här och har någonting att erbjuda tillbaka. Nej, men det vi har, och det är faktiskt det som ni var inne på lite grann tidigare, det är ett företag i Uppsala som heter Salgado. De är specialister på annonsering och marknadsföring i sociala och digitala medier. Och de har satt ihop ett paket som är värt 45 000, varav 30 000 är köpta annonser och 15 000 är liksom göra hela strategin, träffa er, ha någon workshop, komma fram till vad vill ni göra, hur vill ni sälja och sen optimera dem. Alla annonser, alla kampanjer, allting på i digitala medier. De är ju experter på det här så att, det är ett ganska fint erbjudande som vi har i potten. Helt fantastiskt. Det behöver inte vara någonting som ni har i företaget som ni kan byta bort för det här. Utan det kan vara vad som helst. Det här är något ni tycker då? Ja, alltså, det är ju jätteintressant. Ja. Alltså, jag tror att de på riktigt verkligen skulle kunna hjälpa er att göra sjukt bra grejer. Ja. Så att, vi är öppna för förslag. Ja, det är. Alltså vi har ju funderat lite här innan, så vi har ju ett ganska bra förslag tycker vi. Ah, okay. Det är kanske inte samma prisklass, men våra tar ju ett annat värde också. Då kan vi dra det. Så att vi tänker att vi kan erbjuda en familj, att vi kan komma till dem och hjälpa dem med sin krisplanering. Eller familj, det kan vara familj, ett företag precis. Eller så. Ja, så får de en anpassad krislåda. Från oss, inklusive då den konsultationen om man säger så.
Ja, just det. Okay. Ja. En skräddarsydd låda utifrån de behov man precis verkar ha precis där. Mm. Och var som helst i Sverige. För jag menar, vi åker ju runt en del också. Mm. Mm. Så, ja, men det säger vi. Det tycker jag att det får vi ta. Mm. Okay. Ja. Ja. Vad säger du? Jag känner att det är lite, kanske lite, alltså, tänk en familj ändå, det är lite värde ändå i det, eller? Det kan ju vara en stor familj. Ja, precis. Ja. Ja, men jag tänker på att, alltså jag vet ju att, alltså det är ändå, vi har ju ändå ett värde för 45. Vad tror vi, Anna, att det kan vara för värde i våran konsultbesök? Det ligger runt 10. Ja. Ligger runt. Ja. Där har vi en svarv. Ja. Har ni någonting på Lidingö? Kanske det ligger en vattenskoter i vattnet där som inte alls är. Solsidan. Ja, ja. Precis. Eller... Ja, men då tackar vi nej till bytet. Mm, det gör vi. Ja, precis. Ja. Det är bra. Varje företagare vi träffar tar med sig en produkt som vi på något sätt demolerar med vår super slow motion-kamera. Mm. Och då är frågan, vad får vi demolera? Vi har några olika förslag. Ni kan få välja. Ja, okay. Faktiskt. Så ni kan få en radio. Ni kan få en dunk. Den kan man ju fylla med roliga grejer. En vattendunk. Och sen ett kök har vi också. Man kan. Ett Sangria kök som man kan. Alltså, en dunk tycker jag. Dunk, jag håller med. Mm. Ja. Det kommer bli sjukt bra. Mm. Fylla den med någon färgglad vätska och typ skjuta den. Ja. Mm. Det är bara fantasin som sätter. Ja, den tar vi. Ja, men det är jättebra. Cool. Ja, absolut. Varsågod. Ja. Tack. Ja, toppen. Jättekul att få se hur ni är. Ja, jätteroligt. Ja, verkligen. Ni verkar och super. Lycka till. Bra idé. Tack så mycket. Tack så jättemycket. Tack. Tack så mycket. Tackar. Där ja. Ja, solen skiner. Då får man ha såna här på sig, ser du? Ja, nu har vi kristrålman här. Och här har vi en liten idé. Ja, ska du förklara? Ja, vi ska leka piñata. Se vad som är. Leka piñata. Ja, det kommer från Mexiko. Lite fakta. Mexiko. Mm. Man brukar vanligtvis dricka mycket tequila till det här. Och därför har jag tagit med mig mjölk. Ja, exakt. Mm. Mjölk. Som vi då fyller den här med. Mm. Och sen så hänger vi upp den i trädet där. Ja. Och sen så ska vi du då få ögonbindel på dig. Ska jag? Ja, exakt. Nej, jag tänker du. Ja, men båda. Ja, okay, ja, men du börjar. Och så ska vi snurra dig några varv. Och sen så ska du då gå fram här. Ja. Det här brukar ju vanligtvis vara någon så här åsna, tror jag, någonting med massa godis i. Ja. Men nu är det mjölk och du ska då slicea den här, försöka träffa den. Och just det här ska då på något sätt bli en häftig effekt. Okay, men vi kommer även ha karamellfärg. Bra. Just för att spacea till det lite. Kul. Vi har ju inte så mycket stativ idag. Vi ser något om våran kameraman. Ja, våran kameraman som ni har sett tidigare i bild. Han glömde stativet idag, så att ifall det är lite skakig bild så är det på grund av honom. Hur är det bra? Ja. Ja, men då börjar jag då. Ja, men jag börjar med den här då. Ja, du börjar med den. Den är vass. Börja med att gå fram och ställ dig och titta. Men ska inte du snurra på mig? Nej, men jag tror det. Känns det viktigt att jag snurrar dig också. Ja, det men det är inte det själva grejen med piñata. Det kanske är. Ja, men jag har ingen aning. Det var historien. Vänta, det här är ingen bra idé. Okej, vänta. Ta det lugnt. Ja, du ska inte stå på mig. Den är där liksom. Okej. Okay. Och där är trädet. Okej, akta då. Flytta på den. Ja, okej. Okay. Ja, men jag har en liten rekord på den här nu. Ja, det kör jag. Ja. Dessa igen va? Ja. Nej, skynda igen! Skynda igen! Fan! Igen! Igen! Oh, men det här blir rätt bra ändå, faktiskt. Ja. Tack för idag, det blev ju bra. Ja. Eller hur? Ja.
Ja, krislådan. Ja, krislådan. Ja. Om ni undrar varför jag skrattade in den här, varför att Erik kan säga så sjuka saker ibland. Sånt som inte kan ha med. Nej, jag vet. Ja. Krislådan var i alla fall väldigt kul att träffa. Det blev inget byte trots att de verkligen ville ha de här grejerna. Och jag förstår dem. Det är ett bra byte vi har. Ja, jag håller med. Vart åker vi härnäst? Vi ska träffa Patricia Diaz som föreläser och gör lite så här utbildningsmaterial. Nej, vi får ta reda på mer. Okay. Ja, men det får vi göra då nästa gång när vi träffar henne såklart. Det är därför vi ska träffa henne. Tack så. Bra. Bra. Okej, hörni, kom ihåg, om ni kommenterar, då får ni ett svar. Prenumerera gärna också. Hej då. Det är alltid kul. Hej.